Han hörde inte av sig på flera månader. Anita, kan du inte hålla käften nu? Var så snäll, var så snäll. Och sen dök han plötsligt upp med den där flickan. Han sa bara helt kort att han var ledsen. Men att det inte var någonting han kunde rå över. Att det var en naturkraft. Och sen åkte jag hem. Och Birger, han gjorde sig löjlig över mig. Han sa att nu gick du i fällan igen. Och sen så åkte jag tillbaka till Wanders hus. Och jag vet inte varför. Men jag satt där i bilen. Jag satt i bilen utanför huset. Och sen så kom jag ut. Och då tänkte jag att jag bara skulle prata lite mer. Och sen så gick jag till bakluckan och så hittade jag. Jag skulle bara skrämma dem. Sen så ville jag inte att de skulle få vara lyckliga. Kolla här. Ser du? Mm. Så jävla liten den här är. Har du sett en så liten jävla sten? Du kan säkert inte ens se stenen där borta. Skitliten är den. Så jävla snål han är. Så jävla snål. Lisa, men gå och lägg dig. Och lägg dig. Det här är annorlunda. Det kan göra lika ont som en förlossning i själva verkarbetet. Men fostret är mindre och vi kan ha mer generös smärtlindring än annars. Kommer barnet känna någonting? Nej. Det kommer bara somna in till dina hjärtslag. Har du kun den kur med? Ja. Jeg har lavet kyllingsalat. Jaha, men du har inte ställt in den i bilen, eller? I bilen? Den ska ikke stå i flera timer i bilen. Den står der i køleskabet. Amen.